Och blir det en sistahandsinsats när det gäller sjukvården då från psykiatrin att ställa upp. Som är, där vi har en överrepresentation i vissa ställen i landet där man inte har riktigt har de här möjligheterna att kunna ge exempelvis läkemedelsassisterad behandling. Jag släpper in Henrik också sen. Det vi gjort är att be Socialstyrelsen att revidera. Eller titta på om man ska revidera föreskrifterna som styr ungdomsbehandling. Och det är just en statlig åtgärd så att titta här på vad är det, finns det regler inom de här som så att säga, inte passar in när det gäller uteslutning, när det handlar om vad socialtjänsten kan ställa för veto för att man ska få behandling och allt detta. Den här översynen är klar då i december 2009. Men det är ju så att säga, föreskrifter går inte via riksdagen, så i den delen har ju Katrin rätt, så det kommer inte passera riksdagen, men det är ju tvingande. Om det blir främjande så är det tvingande så att säga. Men detta är något som Socialstyrelsen håller på att titta på just nu. Sen när det gäller sprututbyten så är det väl så att det måste nog kanske finnas en variation i landet. Jag menar, smittskyddssituationen ser väldigt olika ut. Och det här är ju i mångt och mycket en smittskyddsåtgärd som man kopplar på andra åtgärder så att säga. För att hjälpa missbrukare med allhanda fysiska och psykiska problem. Men den delen kan man ju erbjuda utan ett sprututbyte också. För den skull att man inte tycker att smittskyddsläget i det egna landstinget är särskilt oroande. Men det är också en del att titta på. Hade du någon följdfråga? Nej, men har vi ingen läkare som kan... Ja, det finns säkert läkare här som kommer. Jag finns inte. Men nu har vi någon. Är du läkare? Jag är inte läkare. Nej, du får inte bra. Nej, jag skojar bara. Jo, jag heter Mikaela och kommer från en organisation som heter Musketörerna i Rådsved. Det jag tycker mig hör här, det är ju ändå att någonstans måste ju Sveriges regering eller rikspolitiken ändå ge signaler. Och den här signalen som har varit, åren som har ju varit ett narkotikafritt samhälle. Det är liksom absolut det, med vilka medel som helst. Och det är väl klart att de flesta människor ställer upp på att man inte vill att vi ska hamna i drogrelaterad problematik. Men om det är så att de som blir storkonsumenter av narkotika kommer från de mest segregerade områden, som växer upp med sexuella övergrepp, med misshandel, i dysfunktionella familjer, ja, ska man straffa bort deras ångest sen med att man gör det så jäkla svårtillgängligt så att familjemedlemmar dör, man behandlas inte likvärdigt, man får inte lika behandling i sjuk- och hälsovården, du hamnar sist i kön för att du är missbrukare. Är det det samhället vi vill ha? Tar man bort insulinet från en människa som har diabetes och säger att du måste bli fri från din diabetes för det är helt att man ska vara totalt komplett som människa, utan någonting, kan man göra så? Det är min fråga, och då tycker inte jag rikspolitiken kan frånträda sig att ge en signal som då läkare i landstingsvården och den lokala vårdcentralsvården har att rikta sig efter. Okay. Tusen tack för det. Det var någon, jag tror det var en man som viftade här som jag missade. Ja, är det det? Ja, men det var ingen på övre ben att jag håller ordningen. Jag viftar lite, jag är både man och läkare. Ja, så där. Så blir det Björn Friis, du är inne på samma tema här ungefär. Är det ett annat spår du vill öppna? Nej, jag skulle gärna vilja... Ja, okej, okay, men då... Var du inne på samma tema också? Ja, det är typ. Ja, då tar vi några rappa inlägg här. Ja, Martin Kåberg, jag är beroendeläkare och klinikläkare. Jag tycker att det finns inte riktigt logik i det som sägs därför, men för det första tycker jag det är lite beklämmande att man debatterar harm reduction men ändå inte har så att säga full koll på vad så att säga, det betyder. Men sen så tycker jag så här, om man ska titta på vår läkarpatientrelation så är ändå jag som läkare bakbunden när det gäller de så att säga, riktlinjer och beslut som finns. Än politiskt. Om jag känner att jag personligen som läkare med min patient vill dela ut rena verktyg för att minska smittspridning så kan jag göra det. Även om jag har den bedömningen på individuell basis i min patient. Samma sak gäller ju om jag vill få in en patient i underhållsbehandling som inte uppfyller kriterierna men
som inte jag har liksom lagstiftat om, så kan inte jag få in den patienten underhållsbehandling bara för att jag tycker det, att det skulle gagna den här patienten. Man kan alltid söka dispens, men det grundläggande är ju ändå att det finns politiska beslut som vi ska följa. Sen skulle jag bara säga också en kommentar till Harm Reduction. Jag tycker också att det vore helt fantastiskt att ha ett samhälle som är drogfritt och att vi ska sträva efter det. Men det vi kommer ifrån lite grann, det är ju, vad gör vi med de patienter som inte är drogfria? Vi har ju försökt ganska länge ha ett drogfritt samhälle. Men under hela den processen tills vi når ett drogfria samhället, om det är om 5 år, 10 år eller om 100 år, hur ska vi då minska skadorna i den här gruppen? Minska hepatit C, minska HIV och så vidare. Jättebra, intressant Martin här. Vi ska snart släppa in er här. Varsågod. Det är bra om ni säger vad ni är. Ja, jag är Pia Jakobsson och jobbar internationellt med en annan grupp som också behöver ha det här, som är sexarbetare. Och det här är något som överlappar en del också. Och jag tycker att det är fascinerande med den här tron på att läkarna lite av sig själva för det första liksom ska kunna lösa det här utan att backa av politikerna. Och för andra så är det ju så att politiken skapar ett klimat som också styr hur läkarna tänker runt det här. Och jag känner en tjej som blev av med sitt metadon för att hon inte förstod att det var dags att sluta prostituera sig samtidigt. Kanske inte helt enkelt. Jag har en annan kollega som har ganska stort alkoholproblem. Och där hon jobbade som strippa och då så var i princip slutsatsen att det där skulle nog lösa sig och hon bara slutade åla sig runt en stång. Och här har vi ganska tydliga exempel på det här att det finns inte den här individuella synen. Utan man ska liksom passa in i deras lösning och gör man inte det är väldigt svårt för hjälp. Ja. Får jag fråga dig Martin och gå vidare? Finns det något annat? Det finns det säkert, men alltså jag har också en ogyllighet. Finns det något annat område, något jämförbart där? Alltså, som du säger, du som läkare, du möter en patient och då tänker du utifrån din erfarenhet och kunskap och vetenskapliga papper och allt vad som krävs. Så tänker jag, här vore det bra om jag kunde skriva ut rena verktyg åt den här personen. Men det kan du inte då, för det finns politiska regleringar. Finns det något annat område där du liksom är hård bunden, alltså den här behandlingen, alltså en erkänd behandling då, som man får sätta in? Jag funderar på, jag är så insnöad på infektion och beroende, men det räcker. Ja. Jag är bara ute efter för att se hur pass speciellt det är. Nu ska jag ge mikrofonen till Björn Fries också här. Varsågod. Tack så mycket, jag ska försöka inte bli så polemisk även om det är skillnader som det är ganska som man får möjlighet att diskutera narkotikaformen med nuvarande. Har jag helt rätt så här? Vad det gäller läkemedelsbaserad behandling så finns det ingenting att avgöra. Det finns ett antal platser i Malmö sedan ett antal år och här i Stockholm så har pågått ett jättespännande projekt som heter ITOC som handlar om samarbete, socialtjänsten, avgöra och hälso- och sjukvården. Sen vad det gäller sprutbyte så blev det nästan rörande att det var nuvarande regering som tog fram det här. Det var riksdagen fattade beslut april 2006. Va? Men det är ju kul om ni vill framstå som sprutbytesanhängare, för det har vi faktiskt inte gjort tidigare. Sen vad det jag menar när jag pekar på läkemedelsassisterad behandling och sprutbyte så är de reglerade. Jag var själv pappa till det förslaget som sedan blev antaget med vissa justeringar i riksdagen och där har tillkommit en del saker som jag vet att de som jobbar med det här kan uppleva som besvärligt, nämligen det här att man inte kan vara anonym längre, man måste vara stadigvarande skriven i den här orten och så vidare, som är egentligen inte evidensbaserat utan mer politiska livrar. Och jag tror att man måste, för det beslutet är 3 år gammalt nu och man kanske måste revidera det. Sen tycker jag ju att regeringen borde ha, men det har vi olika uppfattningar, borde ha en mycket mer aktiv drivande roll i narkotikapolitiken i största allmänhet och inte minst vad gäller att ha möjligheten att skydda sig. Likadant med den översynen som Henrik nämnde som Socialstyrelsen gör nu, den är gammal. Den misstolkas även om den i sak är korrekt. Ja, det innebär att vissa kommuner sitter och gör vetorätt för läkemedelsassisterad behandling. Ja, du vet det också. Och det är lite absurt som landstingen skulle säga nej till socialbidrag. Alltså det är inte socialtjänstens uppgift. Men